Uppgift nummer 12 eller 13. Som ni ser här nu, grafen där då figuren visar grafen till derivatan av f av x. För vilket eller vilka x har kurvan y lika med f av x en maximumpunkt? Så ser vi här. Det betyder om vi tar derivatans tabell nu då, i prim där. Så, när det är 0, och då har vi 0. Den här grafen är f', hoppas att ni förstår det. Och sen när vi har 2, 3, 4, det är också 0. Och före 0, här, som ni ser där, det är negativ. Från 0 till 4 är det positiv. Alltså, det är positiv. Alltså, ovan på x-axeln. Och sen blir det negativ igen. Så det skulle se ut så här. Så. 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 Så där är minimi. Maximi. Minimi. Så vad är frågan? För vilket eller vilka x har kurvan y är lika med f av x? En maximipunkt. Så det ska vara där då. X är lika med 4.